Vi har en fin kampanj nu från Wise och här har vi tänkt till lite grann just när det gäller att vi är lite torrare nu på hösten och vi behöver addera mera i våran hudvård för att få den att räcka till. Och då är det så himla fint att Beauty Oil Rose, som är en superbra anti-age-olja, len, går in jättefint i huden och du känner verkligen att den jobbar längre i huden. Den köper man och så köper man eye cream. Det här är en lätt ögonkräm som är utjämnande på linjer. Suveränt skön och du känner verkligen att den är väldigt lätt ögonkräm. De här två köper du så får du Moist Boosten. Och ni som har hängt med oss ett tag vet att det här är ett av mina favoritserum. Ett hyaluronspäckat serum som verkligen binder massor med fukt i huden. Du får en fin plumpning och jämnar ut linjerna. Och den lägger du under din ansiktskräm eller olja för att få ett riktigt bra resultat.